Programmet presenteras av Orrefors och Gran Turismo. Ja, så här i vintertid när det är riktigt kallt och det är riktigt ångar om andedräkten. Vi är ute mycket, kanske åker skidor, man är ute och åker skridskor eller bara tar en promenad. Då är det ju trevligt att sätta sig ner i solen och öppna en. Kanske låter fel, men det är ju faktiskt gott med en kall öl. Staru Promendark är precis som sin kända kollega då, den ljusa. Ganska lättsam, men har mycket smak. Det är rostade toner, lite brödighet och har knäck, kakao och kaffetoner. Den passar ju perfekt att sitta i snön och njuta av, eller även till mat. Komplement då till Staru Promendark som starköl, så ska man ju också ha ett alkoholfritt alternativ. Jag har valt en öl som jag tycker är väldigt bra. Jever Fun heter den, för det är ju kul med alkoholfritt, eller hur? Som en ljus lager. Den är frisk, den är trevlig, men då ändå toner av malt, humle, det som man söker i en öl. Och den kostar 9,50 på Systembolaget. Som vin har jag valt en bortglömd produkt, och då pratar jag om flaskan. Halvflaska. Det perfekta formatet om man är två. Man tar ett glas vitt och man tar ett glas rött. Man delar den på två. Här har jag valt en Chablis från södra Frankrike, en Domaine La Roche. Och den har toner av äpple, det är frisk citrus, mineraler, relativt lång smak och den är ju helt torr. Fantastiskt bra vin. Som rött vin då, på halvflaska också, har jag valt en Bordeaux. Vi är i Frankrike, vi är i Château La Tour de By. Det är en Médoc och det är granvin Bordeaux. Det innebär att det är ett av de 400 toppslotten av 8000 som finns. Alltså en hög kvalitet. I den här hittar jag de klassiska franska Bordeaux-tonerna som lite så här källarkänsla. Du har fyller röd frukt, det är välbalanserad tannin och du får lite så här läder, välintegrerad ek. Det är ett mycket, mycket bra vin, och fördelen på halvflaska är att den mognar snabbare. Prova, jättegott! Programmet presenteras av Orrefors och Gran Turismo.